Har ni lust att haka på en resa till Marocko? Ja, här är jag. Innan resan. Innan sömnbristen, innan oändliga mil genom Atlasbergen i Marocko. Min roll är att dokumentera ett lags resa genom ett adventure race. Tillsammans med min vän Björn. Så låt oss gå rakt på sak. Jag tror det kommer bli ett äventyr. 5 dygn. 4 lagmedlemmar. 470 kilometer. Drömt om adventure racing. Ett lag i ett av världens mest krävande adventure race. I den här serien följer du mig och Björn genom Marockos öknar, floder och berg. Genom paddling, cykling, trekking tar sig laget fram steg för steg, timme för timme mot målet. Anybody seen the Swedes? They ran away. Said, no way, it's too hot. No, they're missing. Seriously, they're missing. Det här är vårt äventyr, en jakt på tid och laget genom Marockos mest oförlåtande landskap. Är det vårt lag? Är det vårt lag som kommer den nu? Här börjar resan, i Marrakesh. Sist kvar på flygplatsen står jag och skriver in min drönare till tullen, för den får jag inte ta med mig in i landet. Björn och laget är redan på plats. Och medan de har fullt upp som vanligt innan ett race med packning och planering, så grubblar jag och Björn hur fasiken vi ska få tag i en drönare. Vi kanske kan hyra en, eller ska man anlita en drönarpilot? Vi kan väl inte åka ut till bergen i Marocko utan en drönare? Eller? Vi har ju idag på oss. Det är söndag. Vi har idag på oss att hitta en drönare. Nu har vi åkt ända hit. Vi ska vara här i minst en vecka. De sa att det var fantastiskt fina berg och små byar. Och liksom, det var spektakulärt. Och vi kan köpa drönarbilder av vem som helst. Men vi vill ju ha på dem. Vi vill ha på bilen. Vi vill ha på liksom... Om det inte är på dem så blir det ändå liksom lite meningslöst att köpa bilder. Vi släpper det här med drönare ett tag och tittar på en annan utmaning. 4 veckor innan vi åkte ner här så hade jag möte med läkaren, kirurgen. Och då valde jag att titta på bilderna hur det såg ut när jag kom in. Jag och min sambo. Och det var... Minns du det? Nej, hjärnan har tagit bort det från olycksdagen. Liksom. Okej, vi spolar lite tillbaka här. Så 1 år tidigare, då har Joels hand slitits av i en jobbolycka. Det var en arbetsplatsolycka. Jag höll på att koppla last. Vi skulle flytta några pallar och någonting går fel där. Så när jag har handen i timmerkloen så går den igen och där är min hand. Tackar så mycket. Och sen går den av rakt över handleden och ut mot lillfingret. Då kan prova andra cyklar. Där och då så gick jag till bilen och började dra i första förbandsväskan och såg att det inte var lönt. Så då tar jag mitt skärp från byxorna och drar åt på överarmen för att stoppa blödningen. Och sen, Hängde den kvar eller var den... Ja, den hängde lite grann i utsidan här i lite mjukdelar. Den var helt av. Och hur länge sedan var det då? Det, exakt 1 år sedan och 5 dagar. 22 april 2024. Ja, det är liksom ett normal case. Tror inte det. Nej. Onormal. Du har tränat och tränat och tränat. Och tränat. Vad skulle varit normalt idag efter 1 år liksom? Ja. I deras ögon. Normalfallet, vad skulle det vara? Jag tror att handleden hade varit stelopererad. Men hade du varit med på ett adventure race i Atlasbergen då? Nej. Jag tänkte kanske. Hade det varit normalt så hade jag inte varit här alls. Nej.
operationsbordet så har du berättat att då tänkte du att det finns ingen hand mer. Nej, jag var ju 200% säker på att jag skulle vakna en stund. Det var helt övertygad. Okej. Jag säger det så många gånger. Jaha, du menar efter narkosen? När du vaknar upp? Ja, även när jag ser den. När den är avfixad. Vad kommer liksom vara det svåraste för dig nu? Springa eller paddla? Cyklingen? Det är så jävla ont i handleden. En vibration och slag. Okej. Den är smärtsam. Okej. Joel. Han kommer från Hör, precis som Jonas. Ursprungligen hockeyspelare som bytte is mot stigar och berg och hittade sporten genom klubben där han och Jonas möttes. Det här är hans allra första adventure race. Det är något han har drömt om länge. Frågan är bara, håller han den efter olyckan och klarar han det här? Dagarna innan ett race handlar om packning och teknikcheck. Allt ska packas i förväg i lådor och varje låda packas specifikt till varje transition area, TA. Maten du ska äta, ombyten, sovsäck, utrustning. Vad är det du har i den box? Vad ska ni ha den till? Mat, chips, mjölkkonserves, rena strumpor, sportsdryck, snacks. Så, energi. Och Björn fick äntligen tag i någon som kanske kan hjälpa oss med vårt drönarproblem även. Det är roligt. Jag vet att mina glasögon är trasiga också. Det blir så när man har hållit på seglarskola i Gibraltar innan Adventure Race. Är det då det blir varmt med dem? Ja, då satte jag mig på den ena och sen den andra lossnade när vi gjorde något slag eller något sånt där, livräddningsövning eller sånt där. Jag kommer ihåg att de har varit sådär tidigare. Ja, men de slutar alltid så här. Björn, som alltid följer vinden och sin egen kompass. En seglare med hjärtat i miljön och en förmåga att leva livet bortom de mallar som andra försöker passa in i. Björn har stått ut med mig under många resor till olika delar av världen. Vi har filmat, äventyrat och upplevt ögonblick som nästan inte kan återges. Han är en globetrotter, en livskonstnär och han bär på en optimism som lyfter varje resa till något större. Okej, låt mig förklara vad ett adventure race egentligen är. Du och ditt lag, 4 personer där minst en måste vara av det motsatta könet, ska ta er från start till mål. Ett race är uppdelat i flera discipliner: paddling, cykling och trekking. Och hela vägen navigerar ni själva. Ni får kartorna vid start och sedan är det upp till er att rita in den vägen ni tror kommer ta er fram snabbast. Missar ni en checkpoint ute på banan? Ja, då är ni inte längre med i kampen om placeringen. Det är hårt, men det är speglets regler. Den här typen av race är runt 500 km lång och tar vanligtvis 4 till 5 dygn. Det finns kortare varianter, men det är World Series-klassen. Vid varje TA, Transition Area, byter laget disciplin. Det är också där vi ibland kan möta upp dem. Fylla på, dokumentera, stötta på från avstånd. Resten av tiden jagar vi dem längs banan så gott terrängen tillåter. Och just terrängen, den är oftast vild, otillgängligt, exotisk. Det är just det som gör adventure racing till vad det är. Ett äventyr där naturen själv är både medspelare och motståndare. Whistle. 4. Okay. Slides. Go down. De stegarna vi skulle ha, så de ändrade att vi behövde. Det var inte från början, men så la de till det mandatory. Då fick de inte vara med gummi. Vi har några lätta varianter och jättemånga lag har dem. Men det står smått att det ska vara en speciell variant av stegar. Så nu diskuterar de här hur de ska göra med, om de ska tillåta de här lättare, för de funkar lika bra på den snön som är nu. Men det står i mandatory att man ska ha de tyngre varianten. Jonas,
polisen från Hör, lagkapten, navigatör och erfaren adventure racer. Han har tävlat i världens alla hörn, vunnit 2 Expedition Africa och har över 15 adventure race i bagage. Här. Ja, men så lägger vi den på T2 ju. Utan bikeboxen. Ja, sen träcker vi ut där. Ja. Och sen då starten från T2. Och när vi kommer, det är inte samma höjdmeter, då kan det omöjligt vara samma TA. Då flyttar de dem utan bikebox. Ja, eller så springer vi. Alltså vi får ju den där. Vad är det för förändringar som har gjorts? Ja, de har tagit bort canyoning, kortat ner den långa trekkingsträckan och ändrat lådorna och ändrat vad vi får bikeboxen och alltså, lite sträckändringar och mycket logistikförändringar. Nu har vi utgått från den vi hade och nu har de strukit massa och strukit CP och strukit... Och ni ska inte få uppdaterade sådana eller? Nej. Nej. För de har nog redan tryckt det. Och vi får inte den nya boken, eller den boken vi ska ha med på tävling förrän ikväll. Det här har vi bara skrivit ut för att ha lite i papper. Ture, den danska motionsveteranen med många mil i benen och ännu fler historier i bakfickan. Han är multitaskaren som alltid får saker att hända och den rutinerade adventure-racern som aldrig stressar upp sig. Glad, trygg och alltid redo att fixa det som behövs. Ture är lagets lugna kraft. Och han sa att det handlar inte om att om vi hade en drönare så hade vi behövt söka tillstånd. Och även de behöver söka tillstånd. Det tar 14 dagar så det spelar ingen roll. Nej, jag fattar. Så man måste ha en drone operator egentligen? Man måste ha en drone operator och den drone operator måste ha tillstånd för det här specifika tillfället. Så vi fick ändå släppa drönarfrågan. Det gick helt enkelt inte. På kvällen innan tävlingen samlades vi för en middag tillsammans. För de ska ta mina briller för jag hade på Nu är det 1 år sedan det hände. Det är osannolikt att det händer. Att du sitter här och käkar kyckling och ska starta imorgon. Och är det 460 kilometer? Ja, och det är så sjukt stort och jag är så tacksam för att jag får göra det mer. Jag har drömt om adventure racing väldigt länge. Nu är du här. Nu är jag här. Och käkar kyckling i mongostarten. Det är helt otroligt att du sitter här. Ja. Det har varit en berg- och dalbana nu. Det har varit en tufft år. Jag fattar. Eller det kan jag inte alls fatta. Men jag har haft ett fantastiskt stöd av alla och jobb och familj. Så min träning har ju först och främst varit att ta mig tillbaka till att få en fungerande hand. Där jag jättetidigt fick ett mål att när de lyckades sätta dit den igen att jag ska få igång den i funktion. Perfect. Perfect. Ja, då ska vi se. Då ska vi käka frukost dagen före dopparedagen. Eller idag är det ju dopparedagen egentligen. Starten går 2:00. Klockan är väl 7 nu snart. Och vimlar av snygga, snabba människor som är lite nervösa. T4 är L5. Vad är klockan? Jag har ingen klocka, men den är 8 säger vi. Den är strax över. Ja, den är strax över 8 och
4-5 bussar kan ju aldrig räcka, men det kommer säkert fler och alla står här och väntar. Skynda så vi kan vänta längre. Ja, precis. Klassisk. Filmar du med? Filmar jag dig? We are in the bike garden. Okej. Det är bra. Lena. Alltid positiv, full av energi och med ett pannben som kan flytta berg. Hon har stått på startlinjen i Kona på världens största scen inom Ironman. Hon växte upp som orienterare, SM-vinnare redan som 18-åring och i den här tävlingen så kliver hon in som lagets andra navigatör. Det är kul med Gärna. Hon fotograferar mycket. Man ser liksom inte att hon plåtar utan hon går och smyger runt och fångar otroligt fina bilder. Vi har ju hängt ihop sedan 2016. Costa Rica, Thailand, Maui, Los Angeles, Sydafrika, Spanien, Monaco, Djurgården. Massa olika projekt hit och dit. Ja, och nu hade vi 5 dagar framför oss av äventyr genom Atlasbergen i Marocko. Pepp men också lite nerver och spänning. Laget för nu kartorna till lägg 1 och vi beger oss till starten. This is what you have here. 1 and 2. All you need. Nu kör vi! Ja men alltså Björn, vad är dina förväntningar på det här? Passing to the park, pails of trash, knocked over people laid out onto their backs in the sun. Last in line for a fallen ID. Jag tänker på köpa coconut on the side of the road i Costa Rica, precis. Där såg de, han hade kaffemaskinen. Han hade kaffemaskin. Ja. Det hade man kunnat... En riktig sån här... Det är bara synd att man inte också har en liten portapotti med sig. Det hade varit skönt. Det gör man. These are all my thoughts, this is how I feel. And no one can doubt what we all can see clear as day. And no love can now ever tame what we have so far let get away. Nu hoppas vi att vi kan betala med kort och inte med cash. För det har vi inte med oss. Men det är okej. Du kan slappna av ganska mycket med alla de där grejerna som du har nämnt. Var vi ska sova, var vi ska kissa, var vi ska tanka och göra den här filmen. Vi är på god väg liksom. Ja men seriously. Och nu fick vi inte med oss någon filt. Nej, det kommer förutom. In case vi får sova i bilen så hade vi kunnat... Vi kommer inte sova i bilen. Nej, jag vet det. Jag skojar med. Men jag tänkte att det kan vara kallt att sitta och vänta. Men skitsamma, nu har vi ingen filt. Utan... Nej, men, och jag tänker också, om de nu är i TA1 klockan... De räknar med att vara i TA1 klockan 20:21. Ikväll? Ja, det är perfekt. Då kanske vi kan hitta boende där vi kan vara där vid 22. Ja. Om vi har inte fått några kartor. Ja, bra mottagning här. Jo, här. Ja. Det är också en sån turistort. Ja, jag vet. Precis. Men sen när vi är där ute med tracken och den uppdateras inte, vi ser inte vad de är. Det kan bli ganska svårt. Det kan bli svårt. Är det den här staden de ska gå igenom? Det är den där som är det här speciella. Ja, men det är den de ska gå igenom. Jag tror det. På 30 minuter. Då skrev jag, kom, vi måste få lämna telefonerna. Vi kan inte starta. Och då svalde vi våra mat på så här. Åkte hit, men vi hittade dem inte. Have you seen the Swedes? No. Jag frågar här uppe. Anybody seen the Swedes? No, they're missing. No, they're not here. Okay. Anybody seen the Swedes?
They ran away. They said, no way, it's too hot. No, they're missing. Seriously, they're missing. Maybe they quit already. I don't think so, but... Yeah, I don't know what it seems like. It's with the organization about that. Ja, okej. Fan, har vi inte internet här alltså? Va? Hej, vi är på plats. Var är ni? Vi är utanför Hotell Kashba som ni skrev om. Hur ska vi hitta er om ni gömmer er? Jag har skickat er. Jag vet att ni var där uppe. Men nu är ni här nere. Det är bra. Då ska vi gå en halvtimme där inne, vi får inte springa. Så då ska vi gå runt där inne i den gamla staden. Det är ju fördel för mig att ni inte ska springa. Ja. Väldigt skönt. Och ska ni ut på andra sidan eller? Vi ska på det hållet sen. Men var kommer ni ut från stan liksom? Vet ni det? Nej, okej. Ni har inte fått den? Den första kartan kommer att bli lösning fram till att ta ryckan. Okej. Och den första kartan som de får vid starten, den har inte vi heller. Gärna. Steadicam gärna. Vilket gör det såklart även svårt för mig att förbereda mig inför den första delen av racet. Det är varmt, det är 35 grader varmt. Det kommer snart upp om några dagar upp i is på 3600 meter. Klockan 14 går starten. På platsen där så många filmer tagit form rullar nu vår egen historia igång. Hur den slutar? Det är upp till laget. — 1600 deltagare som entusiastiskt kutar iväg mot 5 dagar. Typ öken, värme, cykling, paddling. 1600 är väl lite att ta i, Björn. 160 är korrekt. Och ja, det är nu det börjar på riktigt. Både för laget men även för Björn och mig. Det första som hände såklart var att jag tappade bort både Björn och laget för att de tog en helt annan väg än jag förväntade mig. I och med att vi inte hade några kartor från början kunde vi inte planera hur det skulle gå till. Vi kunde inte planera var vi ska stå en liten bit in. Så när det går fort, då är det skitsvårt att hinna med. Och det är typ 45 grader i solen, känns det som. Efter en väldigt kaotisk start och lite spring hit och dit. Både till bilen där Björn inte var och till starten igen där Björn inte var. Tillbaks till bilen och till slut kom Björn. Så, lägg 1, The Hollywood Trekking, är en sträcka på 45 kilometer som tar sig runt många inspelningsplatser till filmer som Gladiator och Game of Thrones. Och hur fortsätter det för de här två mupparna? Efter besvikelsen vid starten kunde det väl bara bli bättre, eller hur? What is the next good place to see them? Next place now you have in Ecology Hotel. Utan internet blev det svårt att möta upp laget efter starten. Men efter en tid på kartan räknade vi ut att vi borde hinna svänga förbi TA1 innan laget nådde den första platsen där vi kunde vänta in dem. Förhoppningen var att täckningen skulle vara bättre där så att vi äntligen kunde dela något från starten med alla som följde oss på sociala medier. Tror du vi får något internet här? Jag vet inte fan vad det här får ställas. Alltså seriöst, vad är det här för? Det känns väldigt eko. Fast det kanske går in där så här en liten det känns som att det är väldigt få människor och det finns en bil. Som ni ser, väl framme vid TA1 fanns det ingen utrustning i sikte, inga funktionärer och inga lag. Ja visst, vi var ju tidiga. Och byggnaden vi trodde skulle vara själva transition area visade sig inte alls höra till tävlingen. Jag vill helt enkelt åka in till någon slags internetfäste. Inte så mycket mer att göra. Så istället körde vi till första checkpointen där vi visste att vi kunde möta upp dem lite senare. Det här är super coolt. När vi kom fram till checkpointen möttes vi av race directorn och ett medialag som också var där.
Det första han gjorde var att peka på ett bakhjul. Det vill man inte göra på natten. Nej. Vi hade fått en punka. Sällskap oss. Men då får du fixa det här så kan jag filma dem när de kommer och gå med dem lite och så. Är det vårt lag? Är det vårt lag som kommer där nu? Jag måste ta med den. Men fortsätt du, jag fixar det här. Mot Polen, hörni! Ja, utanför. Har ni checkat in? Ja, vi ska ta foto. Ett gruppfoto. Ja, vi har punka nu så vi kan inte tyvärr köra efter direkt. Vi måste fixa det. Ja, okej. Ja, det är nog bäst. Är det bra? Ja. Ja. Hälsa alla. Hälsa. Det är bra men det är väldigt varmt. Ja. Jävligt varmt. Nu ska vi hitta drickaställe. Det är inte så långt till stan. Precis. Drive out straight through Kentucky. I feel lucky if I'm with you. Hold tight, love, we're getting there soon. And leave our troubles in rear view. Det går väldigt bra. Men otroligt törstig. Nu ska vi gå till stan och köpa dricka. Och det är länge sedan vi gick tom på vätska och vi har inte haft någonstans att fylla på. Och det är brutalt varmt. Bara sandök, eller stenöken. Jag tror det tog så fast mycket vatten igår. Ja, det är det. Men ni känner pigga i kroppen och sådär? Ja, det är varmt. Alltså, värmen värmen tar hårt. Jävla tur att vi fick med dem. Här. Ja. Att vi inte missar dem. Du, vi var precis i tid. Ja. Nej, men en liten punktering får man väl räkna med. Det shit happens. Det kan ha varit den där gropen som jag missade speja undan för. Men nu när jag skulle byta däck, det hade varit en snabb procedur om det inte var för att själva domkraften, den var liksom skadad så att den bara har sönder muttrarna om man försöker få loss den, så det gick ju helt omöjligt. Och då är det bättre att bara innan däcket är helt platt fixa det. Trots att klockan hade hunnit bli 7 på kvällen så hade vi tur, och precis där utanför där vi höll till så fanns det en liten mack med en kille som hjälpte oss att laga hålet. Och han hjälpte oss till och med ett till däck som vi skulle kunna ha som reservdäck, för det var nämligen också trasig. Så nu har vi hittat en däckverkstad med en snäll marockansk mekaniker som är det är 300 meter från vårt hotell. Så vi har lite flyt idag. Det börjar lite risigt med internet, men nu har vi... Man kan ju också se det som att vi är oflyt, men du ser det som att vi är flyt. Det här är flyt, det här är en rolig historia. It's when the... Vad säger Patagonia? When the... Shit happens. When the shit happens, the adventure begins. 200 ynkliga kronor ville han ha för det här. Han fick faktiskt 500, och då hade vi nu mycket mer säkerhet med ett lagat däck, en fungerande hjulmutternyckel och ett extra däck ifall någonting skulle hända längre ut på vägen igen. När vi kom fram till T1 hade det nu hunnit bli mörkt och laget hade ännu inte kommit. Vi visste inte när de skulle komma och internet var väldigt kast här ute fortfarande. Så det var bara att sätta sig i bilen och vänta. Det är inte det. Nej. Halloj! Halloj! Insta-story! Hej! Det var ett tag sedan. Det känns inte jättelänge sedan. Hej! Ser pigga och glada ut. Ja, men nu ska vi få lite ny mat. Ja. Det har lite geggamånga.
Okay, this is the map. Yeah. And before you leave, you have to take the box of the bikes. Det är lite svalare och skönare. Känslan? Ja, men känslan var bra. Ja. Absolut. Ja. Det var lika skönt att bli sval som det är skönt att bli varm när man förut. Ja, fattar. Det var ju jäkligt varmt där mitt på dagen. Ja, precis. Ja. Men det har gått bra. Det är lite strul med navigeringen på CP13. Ja, vi såg att det var lite fram och tillbaka där. Men... Ja, det var många som... Ja, okej. Vi tyckte det var det vatten där i den floden som såg ut som en flod, eller var det bara torrt? Det gick inte igenom. Jo, det var lite vatten. Det var lite vatten. Okay. Men vi tyckte det var så rätt. Men... Ja, härligt. Men... A branch inside. I pull out. No. Go. This inside. Yeah. I pull out the most of it, but Man tar sats när man ska äta den jävla mat. Jag hatar det. Så, vi åt den också idag för första gången sån där. Vi hade också ingen sket, så vi åt den precis som du gjorde. Och det var så gott. Det var gott. Det var första gången jag åt en sån där. Vi var överraskade att det var så god. Det var bättre än restaurangmat idag. Ja. Jag tror ni då, ni beräknar nog 10 timmar till nästa sträcka, eller? Varit liksom som ni har tänkt och känns det bra liksom? Känns jättebra. Ja. Jättebra stämning. Alla positiva. Så han blir rätt tagen av värmen. Men han är tillbaka nu. Kan vi gå ut? Det är ju bättre nu. Det var lite tufft genom öken utan vätska. Det var ingen vätska på banan. Nej. Vi kunde ta ifrån. Ja just det, det är ju dricka här. Det var helt torrt. Ja, okay. Här har vi ju dricka. Men ni har... Och sen avslutar sista timmen med blåsor under fötterna här. Då ska vi punktera nu innan vi går ut. Och sen, för fan. Sen drar vi vidare. Okej. Men vi känner oss bra. Ja. Det känns bra. Det gör det. Det får vi utmaningen nu. Ja, precis. Jag har sprungit och kört rehab under tiden här. Den gör vi ändå. Ja, okej. Men nu ska den frestas. Har ni haft det bra? Nej. Det har varit tufft. Det var tufft med värmen och han som blir 50 år nästa gång, han hade det hårt på första etappen. Okej. Tempoet det var Tempot var högt. Ja, tempoet var högt och det kostar. Det är ingen problem att tempoet är högt, men det kostar på krafterna. Vi har sådan de vanlige sager. Joel har en blåsing, vi skal fixe. Jonas han er på besøg hos läkaren, och det är som det plejer. Ja. Så det är fint. Ja, jag fick lägga undan den första kartan för jag fattar inte. Det är någon sjö här eller damm som... Då var det äntligen dags för dem att dra vidare på lägg 2, Bike Under the Moon. Och för oss innebar det äntligen läggdags i den närliggande byn. Laget skulle nu ut på en 115 km sträcka där stora delar bestod av svårtillgänglig terräng. De skulle passera en stor sjö och enligt kartan såg det nästan ut som att rutten gick rakt igenom den. Vi gissade att det handlade om lågt vattenstånd. Men vilken väg kommer de välja nu och hur kommer det gå för dem att navigera i mörkret? Det kommer vi höra om imorgon.